Nu skulle man ju kunna säga att något väldigt varmt har frusit till is. För IKEA har till slut fått ut sina smarta rullgardiner som vi kan styra med vår app med fjärrkontroll. Och kanske i framtiden med rösten. Men innan vi går in på det, så till er nytillkomna tittare så vill jag presentera mig själv. Jag heter Peter Esse, är med och driver den här YouTube-kanalen Teknikveckan. Och vi släpper nya video flera gånger i veckan om smarta hem, om mobiltelefoner, om bilar, om allting som vi tycker är roligt. Och som har någon form av mikrochip i sig och som ger vår vardag någonting. Prenumerera gärna på det så du inte missar vår nästa video. Vi kommer givetvis släppa fler videos runt de här rullgardinerna. Men nu börjar vi installera dem. Och så här kommer de som ett fint paket. Och då har vi då själva rullgardinen. Den här är 1 meter. Det fanns 1,60 meter först ut. De andra sägs komma bara dagar senare. Och där är fjärrkontrollen som redan är ihopkopplad med rullgardinen. Så att vill vi bara använda den så behöver vi inte konfigurera så mycket. Där har vi en Zigbee repeater. Zigbee är det protokoll som används för rullgardinerna, för smartpluggen, för IKEA trådfri lamporna. Och den här är då en repeater för att nå längre. Så att om de här är långt ifrån basstationen och vi vill koppla den till basstationen, eller IKEA Gateway heter det, så följer den med utan att vi får problem. Och det som händer nu är att vi ska installera en rullgardin. Vi ska in den i gatewayn. Vi ska visa hur vi ställer in nivåerna så att den inte rullar ut för mycket och så vidare. Och därefter sen så ska vi koppla ihop 2 rullgardiner till samma fjärrkontroll. Och nu ligger allt utspritt här. Vi börjar med att stoppa in batteriet. Och redan nu så kan vi då styra dem med de här knapparna. Vi kan styra den med fjärrkontrollen. Men vi vill ha in den i trådfri-appen. IKEA Home Smart-appen. Kommer inte lära mig det där på ett tag. Så då så måste vi faktiskt börja med att återställa den här. Och det gör vi genom att trycka 4 gånger på den lilla saken där. 1, 2, 3, 4. Och det betyder att det händer absolut ingenting här när vi trycker på knapparna. Och för att få ihop den då med appen så startar vi IKEA Home Smart. Vi trycker på lilla kugghjulet där. Hantera enheter och så plusset. Rullgardin. Vi behöver en gateway, vi behöver en rullgardin, vi behöver en signalupprepare. Okej, det är det det kallas. Och sen så en öppna stängkontroll. Och det är ju denna. Nu börjar vi. Sätta i batteriet. Ja, det är inne. Återställ. Det gjorde vi precis. Parkoppla. Då trycker vi så. Håller vi inne där. Vänta ett ögonblick på bekräftelse. Men vad bra. Se till att signaluppreparen är på. Jajamensan, då förflyttar vi oss. Så sätter jag upp de här och så in i väggkontakten. Och så trycker vi nästa. Och så parar vi upp den här. Och nu sa den att okänd enhet hittades och den ska väl vara igång då. Det var likadant när jag provade förra gången. Så att vi går tillbaka. Trådfri signalrepeater här. Stöttande enheter. Nu är vi tillbaka till vår rullgardin här och vi trycker lägg till rullgardin som har kommit upp här när vi gick tillbaka. Den hade ju varit nästa steg om den hade fattat att den okända enheten faktiskt hade med det här att göra. Men batteriet är redan insatt så vi trycker nästa. Och sen så står det ett par viktiga saker här. Tryck på gardinens båda knappar samtidigt. Håll inte ner dem. Gör man det funkar det inte. Det vet ni som lyssnar på vår podd när vi försökt få ihop det här under en timme eller nästan 1,5 timme. En annan sak är att bekräftelse i appen kan ta upp till 30 sekunder. Det kan ta längre tid än så upptäckte vi. Men vi trycker på de här 2. Så. Och sen så börjar vi parkoppla. Och nu när vi har hållit in den i 20 sekunder så väntar vi här. Sådär ja, och det här tog ju lite längre tid än 30 sekunder kan jag säga. Vi klippte ju här men var beredd på att vänta länge. Var beredd på att hålla inne den och skulle det uppstå att den inte får ihop det. Dra ut batteriet igen, tryck in det och prova igen. Här så kan vi ange rullgardinens maxlängd.
Men vi ska faktiskt göra det med fjärrkontrollen sen för att visa. Vi måste lägga till den i samma rum som fjärrkontrollen för att den ska fungera bra. Så vi flyttar den här. Upp. Så. Och så ska vi då trycka på det här. Vi ska säga vi trycker så. Och så trycker vi in den igen. Dags att montera dem. För att sätta upp dem så använder vi de här. Det här är ju inte det här är inte det här jag gör till vardags. Kan jag tycka. Och då kör man antingen skruvarna in så eller upp. Jag tror jag kommer att dra dem uppåt. Är inte det här en video för någon dammsugare, va? Så jag tänker vi ta och fylla upp smutsen hjälpligt i alla fall. Spännande. Med lite justerbara här som ni ser i sidled. Så det är nice. Och för att upp och ner så sol upp och ja, vad de här 3 stegen betyder. En gardin antagligen neråt. Och så trycker vi så fort den är nere där den ska vara. Så trycker vi på uppåt. Där. Så. Och när det är gjort då måste vi gå här och trycka 2 gånger på en av de här knapparna. Och om vi då trycker ner den här igen så kommer den till slut automatiskt att stanna i rätt position. Och innan vi sätter upp de här så ska de paras ihop med samma fjärrkontroll. Så att vi har en till alla. Det går 4 sådana här på en kontroll. Så det ska inte vara några problem. Hoppas jag. Det har ju tagit lite mer tid att få igång den här vad som verkar på kameran här. Jag har nog försökt para ihop den 6, 7, 8 gånger. Och till slut bara lyckades. Så tålamod är en dygd. När det kommer till att få ihop en kontroll med den. Nu ska vi alltså ihop 2 till. Och det som IKEA skriver i manualen det är att ta ut batteriet på de andra. Som du inte parar för stunden. Så då ska vi göra det på den som redan är uppsatt. Och det går till likadant. Så plusset där nere och sen så rullgardinen där. Och nu är allting installerat och klart. Klockan är 12:30. Jag satte igång klockan 9. Det har tagit några timmar. Först så ville då inte första gardinen kopplas ihop överhuvudtaget. Det var lite felmeddelande. Sen gick det och sen slutade den svara. Det jag gjorde var att jag satte i 2 repeaters. Eller signalförstärkare. Jag vet inte. Jag har inte så stor lägenhet. 54 kvadrat. Men gatewayn är en bit bort. Längst bort i andra sidan lägenheten. Så då satte jag en precis vid gardinen och sen en mellan den repeatern och gateway. Fick jag ett gäng felmeddelanden till och sen så märker jag svettig här. Fick jag ett gäng felmeddelanden till och sen helt plötsligt bara gick det. Var bra. Och sen så när jag skulle koppla ihop de andra 2 så hände det inte så mycket. Den ena sån här indikationslampan är trasig. Upptäckte jag på den ena. Men det funkar ändå. Och appen gav ingenting att den var ihopkopplad. Den gav felmeddelanden när jag försökte flytta den första gardinen in i samma rum som kontrollen. Men sen bara gick jag tillbaka och kollade enheter och då var de där allihopa. Så vi trycker på nedåt-knappen och ser vad som händer.
Och där var de nere. Det finns då lite olika sätt att kontrollera de här på. Först och främst så knappen uppe på rullgardinerna. Och medan jag kommer ihåg det, batteriet ska vara ungefär 1 år. Fjärrkontrollen ska vara längre än så. Det andra är fjärrkontrollen. Och vi kan ha fler fjärrkontroller. Allt vi behöver göra är att återställa den vi inte använder. Ska vi säga, det är väl den. Yes. Och sen håller vi inne då återställningsknappen på båda här samtidigt. Det börjar blinka lite. Och när det är gjort så kan vi ta upp den med den ena. Och vi kan ta ner den med den andra. Vi har appen så att vi kan trycka upp dem där. Och så ser man hur det snyggt den följer där. Det var lite kul. Trycker ner dem igen. Och vi kan då välja att bara ta upp en. Till exempel den. Om vi vill ha upp den till hälften. Gör vi så. Vi kan schemalägga. Till exempel starta timer vid ett visst klockslag. Och då ska rullgardinerna gå upp och gå ner. De sista kontrollsätten som IKEA har lovat är ju Google Home, Alexa och Apple HomeKit. För närvarande så är det ingenting som dyker upp varken i HomeKit eller i Google Home tyvärr. Vi har nått ut till IKEAs presstjänst. De har inte återkommit här när detta spelades in i alla fall. Vad som egentligen gäller. Är det något vi kommer få se i framtiden? Eller har man lovat lite för mycket? Så fort vi får svar så uppdaterar vi beskrivningen här nere till den här videon. Så att om ni ser det här längre fram så kan ni gå in och kolla om det finns någonting nytt. Vidare så ser ni att det är lite glipor här. Och det har att göra med att vi fick bara tag på 100 och 60. Det finns större storlekar, det finns 80, det finns 120 tror jag, 140, 160 och så vidare. Men det är alltså någonting man då kommer att rulla ut de kommande veckorna. Ja, vi får nog avbryta där. Vi glömde varna känsliga tittare för Peters avsaknad av humor. Men prenumerera gärna och slå på den där lilla klockan så får du en notis. Nästa gång vi lägger upp någonting så ska vi försöka hålla lite högre nivå på i alla fall humorn. Eller så går du in i bubblan.teknikveckan.com och så fortsätter du diskussionen där med oss. På återseende. Tack!